Yo yo bitches! Jojo bitches! Idag sitter jag med här för jag är jävligt irriterad på riktigt faktiskt. Jag är jävligt småsur. För att hon är en feg jävel som endast ger sig på mig när jag har varit ute och festat eller när jag ligger däckad. Och jag tycker det är sjukt feg. Därför ska hon säga till er att nästa prank, eller bra många jävla pranks framöver, så är det fan i mig när jag sover. Och dessutom pranks, det är ren jävla tortyr. Det senaste var inte ens prank. Hon har nämligen slämt in blonderingsmedel i mitt hår när jag ligger och sover så att det frätter upp halva jävla huvudet på mig. Det är därför jag sitter med en snygg jävla mössa idag. Till mitt försvar så var det faktiskt ni som sa att jag skulle pranka honom just den gången. Ja, men det, jag tror... Håller ni med mig så skriv team Jockiboi igen om ni håller med mig. Och tycker ni det här var kul så skriv team Jonna. Men jag tycker att hon fan ska göra ett prank där jag är vaken och visa att hon fan kan pranka på riktigt tycker jag i alla fall. Men vi kikar. Säga. Det svir som fucking jävla eld i håret på mig. Oj, vad snygg du är. Håll käften alltså. Vad har du gjort? Du hade dödat dig. Tänk att jag tappar håret. Det känns som det är sår. Ja, men baby, jag det är inte meningen att ska... Jag hjälper dig att bli cool nu. Komma in i modet lite. Ha olika färger i håret. Kan jag ska inte berätta vad nästa mode är för dig. Det är avhugget jävla huvud. Är det där? Alltså, du... Ja. Men hallå, du får inte glömma efterbehandlingen. Här. Så att det inte blir så himla gult. Ja, tack så mycket. Ja. Nej, nej, hörru. Så himla snygg. Du kommer tacka mig. Ja, vad ska jag tacka dig för? Du kommer tacka mig för att jag har gjort dig trendig. Ditt jävla får. Bör du inte tvätta bort det ifall du säger det? Jo, jag ska göra det. Gör det? Mm. Ja, men nej, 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 nej! Jag fick Ja, det undrar jag också. Det var cool. Hur tänkte du? Nej, det var inte så cool. Riktiga män sköljer håret i två stora. Men fy vad äckligt. Aj. Men sänk värmen. Nej, det är inte värmen. Det är så jävla sår i håret. Ja, men det var skitsnyggt. Du ser lite tunnhårig ut där vid örat. Kolla, det är ascoolt när du kammar framåt sådär. Vad ser du? Jättecoolt, det ser ut som någon i Backstreet Boys eller något. Jag är rosa i hela jävla hårbotten. Du har ju frätt upp halva jävla huvudet på mig. Det gör jag väl inte. Men du ser det, jag är ju för fan rosa. Ja. Vadå jag? Jag har ju för fan inget skinn kvar. Men det är klart, du har skinn, det är inte hjärnan man ser. Men du är ju värre än sår. Ska du ta efterbehandlingen då? Jo, det ska jag. Ja. Ja, men inte för att jag fick den utav dig, utan därför att jag sår. Ja, men det blir inte bättre av att ta efterbehandling. Men vad fan ska jag ha den till då? Så att håret inte är så gult. Så att det blir lite mer vitt. Blått, ta bort gult. Ja, men jag vill för fan inte ha vitt hår. Varför tar du den då? För att jag vill ha lent hår. Men du blir inte lent av det där. Det är jättekul att jag kommer vara så här nu för att jag inte kan färga. Varför kan du inte färga? För att det är sår i hela mitt huvud. Så du ska gå så där. Vad är det för vad? Då tänker inte jag vara med dig. Men det går knappt under för varmt alltså. Men har inte för högsta värmen då? Vilket jävla fel. Nej, ska jag så här? Ja. Nu kommer det jättemycket. Åh, nej, men du, högsta värmen, det där är värme. Ja, men säg det. Det är skitsnitt på riktigt. Jag ska på riktigt ha ett nytt fucking jävla hår utav dig. Du har 2 dagar på att fixa ett helt nytt jävla hår utav mig. Jag skiter i hur du fixar fram det. Ja, det spelar ingen roll hur många gånger du rör mitt hår. Nej. Eller något sånt där. Men jag gör inte. Alltså, du fattar inte när du gör pranks. Jag är fortfarande... Kan du lyssna? Ja. Du fattar inte när du gör pranks att det är farligt. Man kan inte lämna blonderingsmedel som ligger och torkar in på någon som sover. Men Jocke, du får ju vakna tidigare. Men...
Jag vaknade av att det sved i hela jävla huvudet. Man ser att du är lite rosa. Man ser att jag är lite jävla rosa. Ska ta en jävla strykare och sätta på ansiktet på dig, ska vi få se på rosa sen. Ja, gör det. Du gör farliga grejer, det är där som är grejen. Men du tror väl inte att du kommer dö? Ska du ha den där? Ja, jag förberett mitt kit här. Vadå för kit? Så. Amen. Ja, okej. Okay. Snyggt. Du tror inte att jag ska gå ute så här? Snyggt. Du får ringa någon innan och fråga så här: hej, är det här pranket farligt? För du kommer inte att dö på mig till slut. Men tror du att du dör för att det kliar lite i hårbotten? Kliar! Det är helt jävla svullet. Ja, och jag färgar också mitt hår och får sår i hårbotten. Men jag överlever väl inte. Ja, men inte fan sover du ett par timmar med färgen? Ja, men det är inte så att du sovit 4 timmar med det. Jag vet inte hur jävla länge det är. Men precis. Tillräckligt jävla länge var, för att jag ska vakna i, av att det svir. Det var i kanske i typ 40 minuter över vad tiden skulle vara. Ja, bara 40 jävla minuter. Okej, 20 minuter. Nej, sluta! Det där fräter! Ja, jag ska fräta upp fitta. Hela dagen. Ja, bra, då stänger jag av. Hej då! Let's go! Пока децибел не станут прожигать лампочки вспышками. Если лимиты превышены, то один эффект. Айди эффект, там фи эффект, лови эффект и пихай. Как наш диалект способен поломать твои извилины. Без стиля, без усилий, мы лишь вирус на любом носителе. И мы всего лишь 25-й кадр твоего слуха гипнотизируем. Ведь разум подчиняется звукам, и эта мания подобна настоящей магии, что взрывает от начала до конца твое сознание. One.